31, 33 till alla. Matematik eh, äh, 2B, matematik 2BC och C 2C. Det är här likadant. Eh, jo, vi ska kolla. Den här eh, triangeln är inskriven i en cirkel. Så har vi vinkel C är lika med 90 grader. Varför det? Vilken motivering har vi? Eh, randvinkel I... En halv cirkelbåge är hela tiden 90 grader. Så vinkel C är 90. Så att vinkel A, är där och med vinkel B, är där och därmed vinkel C är lika med 180 grader. Motiveringen. Vinkel Summa, summa i en triangel. Så att vinkel A är 5x, vinkel B är 4x, vinkel C är 90. eller lika med 180 grader. Minus 90 där, minus 90 där, grader. Så har vi 9x, eller är lika med, den här är noll. 90 grader. Så att... Mm, det är där med 9. nio. där med 9. Så har vi x är lika med 10 grader. Vinkel A är lika med 5x. Då har vi 5 multiplicerat med 10 grader. Då har vi vinkel A är lika med 50 grader. Och vinkel b är lika med 4x som är 4 multiplicerat med 10 grader. Så har vi vinkel b är lika med 40 grader. Det är rimligt att det ska vara 90 tillsammans, därför att det är 90 redan där, där uppe. Menar jag.